Hej allihopa och välkommen till en ny video. Dagens video kommer bli lite annorlunda, eller jag har som inte gjort någon sån här tidigare för att jag har aldrig skrivit studenten för. Så yes, men dagens video blir då att ni får typ hänga med vad jag gör innan studenten, vad jag håller på med, hur det känns, där. För jag tänker att det kan vara ganska kul. Och speciellt just såna som kanske ska typ ta studenter nästa år eller något sånt där. I don't know. Jag vet inte. Jag minns att jag såg någon sån här någon annan gång och jag vet inte. Man är ju alltid nervös, eller alltså som studenten är ju some real shit going on. Det är som inte bara ett helt basic prov. Så att, Men yes, det är 16 september idag och imorgon har jag mitt första prov. Så yes, jag har engelska och samhällslära. Jag skriver nu på hösten och sen på våren så får vi se ifall det blir 2 till jag skriver eller 4. Det beror helt på. Men jag behöver ju först bestämma mig i november, typ. Ja, jag har då varit nu i frivillig karantän sen 7 september eftersom vi har sån där 10 dagars frivillig karantän. Jag har tagit 2 vaccindoser men jag vill vara på säkra sidan och ändå inte bli förkyld eller någonting för att riskera att jag inte får skriva. Men yes, så jag har varit nu på distans ända sen 7 och jag har nu ända sen typ skolan börjar suttit med samhällslära varje dag. Alltså, no joke. Jag gör ingenting annat än att sitta med samhällslära. Först sammanfattar jag sista boken. Och sen så hittade jag att läraren hade lagt såna aktuella frågor. Så jag har suttit och skrivit det. Det är 38 stycken. Och ja, jag har hållit på dag och natt med dem. Jag har liksom skrivit 60 sidor nu just. Och då har jag inte skrivit några långa utan jag har försökt göra det så korta som möjligt. Men fastän de aktuella frågorna inte kommer komma så är det som man känner att man blir mer allmänbildad och förstår liksom helheten. För att just av att bara läsa all teori så det blir så svårt att lägga ihop allting sen. Så jag känner att det där övar mig jättemycket. Men så 23 september skriver jag mitt samhällslärarprov. Och ja, det är väldigt sent typ. Jag menar, vissa blir klar imorgon efter engelska provet. För att jag har skrivit typ biologi igår. Men jag gillar ändå att jag har liksom 8 dagar extra att öva på mitt prov. Alltså jag tar hellre det att öva än att liksom chilla. För att mitt studentprov känner jag är viktigare än att jag får chilla. Och sen på sommaren har jag varit väldigt dålig på att öva. Det kan man definitivt säga. Så att den här extra tiden har hjälpt mig enormt. Men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska filma eller sådär. Jag har inte planerat utan jag kom på nu att jag kan typ göra det. Men alltså jag har inte alls tänkt på vad jag ska ta med mig imorgon och äta. Man ska ju ta med lite grejer. Men jag är en sån här person som skriver jättelångsamt och läser jättelångsamt. Så jag är alltid en av de sista där. Men ja, eftersom att jag skriver och läser så långsamt så stressar jag så mycket. Så att jag tror inte att jag kommer vara hungrig överhuvudtaget eller typ äta någonting. För att när jag skriver så är jag bara inne i mitt eget. Men jag har i alla fall nu, för att minska min stressnivå, varit dit till skolan och testat att starta upp min dator i Abiteo med den här stickan och det här sladdarna och de där pulpeterna. Alltså, ja, det är ju, det blir ju stressigt när de gör det till en så stor grej bara av att man kommer dit och man ska vara en halvtimme på förhand och typ sitta där bara och liksom bara stirra i väggen en halvtimme för att vi alla ska vara där på plats. Och ja, men ja, jag kan inte säga så mycket nu då jag inte har skrivit. Så, inte vet jag nu riktigt hur det kommer bli. Men, vi får se imorgon. Men man börjar liksom få lite lejd också på att skriva och hålla på och sådär. Så att det, jag tror man börjar bli lite taggad att skriva nu ändå. För att få det undan. Okej, men så nu har jag som tur haft väldigt chill schema. Så jag har haft mycket tid att läsa och, eller skriva och sånt där. Men idag hade jag mattetest. Öva inte någonting för att, alltså man ska inte fokusera på någonting annat än studentproven nu just. Men det känns lite skit att bara, men jag tror nog jag fick några poäng. Vi får hoppas på det. Men yes, så jag har haft det på morgonen och nu har jag engelska. Men vi ska liksom på egen hand nu öva och sådär. Så att jag tänkte att jag ska göra någon typ förståelse från något gammalt prov.
Men så ska jag göra teori också. Men alltså det är typ lite svårt ändå att öva på engelska. Jag menar, jag har jättedåligt ordförråd. Men jag menar, det är ganska svårt att börja nu på det. Jag borde ha gjort det från typ ettan. Så ja, jag känner inte att det är direkt att börja på nu med att öka hela sitt ordförråd. Men jag ska nu, alltså igår så började jag typ läsa i min ena bok. Jag har typ inte några, jag har inte sparat någon av mina engelska böcker. Men nu i alla fall läst lite över min enda engelska bok jag har. Jag har typ sålt alla andra för att jag har nog inte gjort någonting typ i det här. Men jag har nu i alla fall, igår har jag börjat läsa lite av de här texterna för att typ få igång mitt typ engelska sinne. Och sen så har jag vissa av de här orden som jag tycker att jag kan behöva och försöka använda i typ min essä, så att det låter som att jag kan bättre engelska än vad jag egentligen kan. Jag har nu dedikerat den här dagen till att bara öva på engelska. Alla andra dagar övar jag typ samhällslära nonstop. Jag menar, jag skulle göra det igår också, men jag höll på typ 1,5 timme, 2 timmar med engelska och sen liksom 7 timmar med samhällslära. Så ja, men samhällslära känns det lite mer, du kan påverka så mycket mer där än engelskan. Eller i min situation just. Och sen ska jag ta struktur också, för att struktur är det jag är absolut mest skit på. Nu så ska jag i alla fall göra engelska och sen klockan är 12:15 nu. Så sen 12:20 så börjar samhällslära. Eller jag har en samhällslära lektion. Så yes. Ah, vet jag vad jag babblar. Okej, så där hörni, nu är klockan 7. Och ja, jag har en sån här halsduk på mig typ hela tiden för att jag vill inte bli sjuk. Jag har en tendens att bli sjuk när jag typ, eller få riktigt sjuk hals när jag typ studerar jättemycket. Det är väl för att kroppen hinner liksom inte vila när man studerar så mycket utan pauser och shit. Men yes, klockan är 7, jag har suttit med samhällslära. Ja, alltså jag har typ lejdo på att öva engelska. Jag menar, det är alltså, fast jag övar på det där, och lite i strukturen kan jag öva till. Men just det här med orden och grejer, om jag övar de här gamla orden, inte liksom att de kommer komma på nytt. Jag menar, de tar ju nog nya ord, I guess. Det är väldigt liten chans att de tar samma, tror jag. Så yes, men jag har inte köpt någonting eller planerat någonting som jag ska ha med mig och äta imorgon. Men alltså, det är jättefint väder, oj. Okej, så där, nu är det mycket senare här. Klockan är liksom 22:25 nu. Jo. Och jag har just duschat. Men nu så tänkte jag göra lite klart för imorgon. Okej, så jag har den här som jag tänker att jag ska lägga i. Och då har jag vindruvor här. Och sen tänker jag att jag ska skala mandariner. För jag tror att det är lite mer chill än apelsiner. Men jag har de skalat färdigt och bara plockar. Och jag har de bitar så borde gå. Men jag gissar att det kommer typ torka till imorgon, men jag vågar inte lita på att jag kommer hinna göra det här sen. Så att, ja. De får väl vara lite torr då. Eller jag ska försöka typ blöta den här så att det hålls lite blött i. Yes. Men vi får se. Och sen så ska jag ha banan och sen ska jag ha någon sån där yoghurt. Jag tänker att jag ska ta en sån här. Det här är riktigt god. Och sen så ska jag ta lite choklad. Jag tror jag ska ta lite från den här. För ja, alltså, jag tror det är bara onödigt att jag lagar någon sallad eller liknande för att jag kommer inte äta det. Jag kommer hellre fokusera på att få provet gjort än att äta. Så att, ja, jag tänker frukt. Det är alltid nice. Och bara jag äter en bra frukost imorgon så borde jag nog hålla mig ganska länge. Så. Okej, så där, nu är jag klar. Så här har jag då två. Först här har jag en med choklad. Alltså det här är typ nästan en hel platta, men det syns ju inte. Men ja, jag vet nu inte riktigt om jag kommer äta så mycket choklad, men jag tänker att det är bättre att ha för mycket än för lite. Och sen har jag här massa frukt. Så jag har försökt blöta ner det för att jag hoppas att det är mandarinerna hålls bra över natten och så. Och sen har jag vindruvor. Men jag kom på att den här, ja just den här, så det står ju massa skit runt den. Så jag kommer måste tejpa hela skiten. Så orkar typ inte. Good morning. Today is
the day. Det här har jag på mig. Jag tänkte ha på mig helt vita mjukiskläder. Men de där nya, eller de där byxorna är helt nya. Så jag är rädd att de kommer börja kli och sen så kommer jag skit ner. Så, men nu har jag banan. Nej, inte behöver jag två bananer. Du ser hur mycket frukt jag har, visst. Ja, så här har vi frukten. Det känns som att det har hållit ganska. Sen har vi SodaStream. Jag tänker jag måste tejpa där. Och sen har vi min den här. Jag tejpar här. Men nu är klockan lite före 8. Och vi ska börja för. Pappa ska tjusa mig. Jag måste ju vara 8:30 så. Yes, men vi tänker för lite på förhand så man är där bra i tid. Men det är bra när pappa tjusar mig. Så behöver vi inte vara orolig om att jag inte hittar parkeringsplats. Så det är very bra. Men nu ska jag äta någonting. Jag vet inte om jag ska ha smörgås eller flingor. Jag är som inte hungrig den här tiden på dygnet. Och sen har jag min dator och mina hörlurar och laddar och skit. Och såklart har vi choklad. Stoppar vi hit. Oj, picken. Vänta. Hej, picken. Hej. Så, nu är jag på väg och jag har sån här gröt. Jag tog också en vitamin well som jag rev bort hela etiketten på. Ja. Men see you on the other side. Wow. Nu har jag skrivit klart provet. Klockan är 16:45 och jag har skrivit klart engelska. Jag tror det gick ganska bra. Det tog 5 timmar. Men jag hade nog mycket överloppstid, men jag satt och bara kollade. Och nu har vi käkat här. Jag glömde att filma överhuvudtaget. Men vi har käkat pizza. Och vi är vid Kvarken. Rökklås nu. Så vi testar någon fisk. Kallrökt pizza. Så vi testar något nytt. Och sen med kräftkärtor och räkor och sånt. Så ja, det var interesting, men kanske inte 100% my cup of tea. Men ja, så nu är det helg. Det är ganska sick, men det känns skönt att engelska provet är över nu. Alltså jag menar, jag har suttit och stirrat på liksom alla de där orden och grejerna riktigt länge så att jag liksom, det känns som att jag har tryckt rätt för jag har stirrat så länge. Yes, men nu ska vi börja få hemåt och jag ska börja öva direkt på typ samhällslära så. Men ja, okej, nu måste jag fara alla andra färg så. Jag är ändå nöjd med provet. Eller jag vet ju inte hur det har gått, men vi får se sen. Jag kan inte göra något mer än mitt bästa så. Okej, tjena. Nu är det några dagar senare. Det är söndag 19. Och ja, alltså när vi kom hem då så såg jag att man kunde se exempelsvar på just provet. Engelska provet. Så jag bara, ah, okej, jag kollar. För jag kommer ihåg mina svar. Och det gick typ skit, eller inte skit, men fick mycket mindre poäng än vad jag fick på mitt senaste testprov. Och ja, så jag blev typ ganska besviken på det och typ hade ingen motivation att läsa överhuvudtaget. Jag ville ha typ inte skrivit något. Nej, alltså jag vet inte. Inte var det som att jag brydde, eller som hängt över på engelska på så sätt. Men det blev bara typ lite jobbigt. men ja, men nu har jag börjat igen och sådär. Jag gjorde nog igår också, men det var lite jobbigt att börja. Alltså det skulle vara skönare ifall jag skulle veta att jag inte skulle ha så mycket fel. Jag vet liksom vad det handlar om, men det var två svar alltid som var riktigt nära varandra. Så valde jag fel på typ alla. Så jag hade väldigt otur. Jag menar, det blev på varje blev det otur. Så ja. Men nu håller jag på med samhällslära och har snart gjort exakt alla frågorna klara. Så nu blir det sen att bara läsa på allting. Eller bara, det kommer bara skitjobbigt. Jag har som skitsvårt att läsa. Så därför gör jag såna här uppgifter. Men för jag somnar alltid eller blandar bort mig. Och nu har jag liksom kommit 73 sidor på bara de här frågorna. Så det kommer ta en evighet att läsa. Och jag vet inte ens om någon av de där frågorna kommer. Men yes, det är så läget ligger till nu. Och ja, det är ju okej att vara besviken på. Jag menar, det är som allt mitt engelska lärande har kommit upp till den här. Kommit upp till det här provet. Det är nu. Jag ska visa allt jag går för. Och sen så går det som shit. Så att, ja. Men jag ska väl antagligen skriva om det nu då på
spåren. Men det blir lite jobbigt. Nu blir det kanske att jag ska skriva 5 prov då. Och det blir som jättemycket. Så att det ska vara så skönt ifall det ska bara vara över. Och jag ska ha fått så som mitt sån här testprov blev. Eller lite bättre. Om jag ska ha fått 5 poäng bättre skulle jag ha haft liksom ett högre vitsord. Och sen dessutom eftersom att alla typ tyckte att det var lätt också. Så blir det ju ännu mer att. Jag menar jag tyckte också att det var lätt. Men jag valde alltid fel frågor. Typ, eller jag skrev, alltså jag förstod ju hela helheten på allting, men på vissa saker. Och jag failade på alla de där små detaljerna och shit, ja. Så jag menar, man kommer behöva mer poäng nu för varje vitsord, eftersom alla tyckte det var lätt och det gick bra för typ alla, så att, ja. Men det får bli att öva till våren nu, försöka öva någonting, men det är jättesvårt. Som jag måste öva på hela engelska lexikon, och det blir svårt. Men ja, det var nu det jag hade att säga nu. Jag tror jag återkommer först sen på onsdag. Så yes. Good morning. Today is the day with the D. Nej men alltså, idag gäller det då. Det är onsdag 23. Nej, inte onsdag. Det är torsdag 23. Klockan är 07:48. Jag ska typ få om 10 minuter bara för säkerhets skull. Jag ska vara där 8:30. Samma som i fredags. Jag vet inte, jag har läst igenom nu. Jag hade att jag skulle läsa igenom 2 böcker måndag, 2 böcker tisdag och sen mina uppgifter igår, men allt tar ju mycket längre tid än vad man tror. Och ja, nu har jag Soleido. Och nu är jag helt trött och, men det brukar jag alltid vara. Och det är också typ för att jag är nervös. Så blir jag typ helt dead in the body. Jag lagar upp sån här gröt nu. För det är mest easy, jag kan inte äta. Nej! Way too much. Så här för att jag tror att, eller det är bara att skeda i sig och jag tänker att jag tar det på vägen. Jag menar jag får en halvtimme på förhand. Så att, ja, jag vet inte. Jag vet inte hur det känns nu. Jag har väldigt lejdo på det här läsandet. Jag menar det är det här jag läst nu. Ända sedan skolan har börjat. Så jag är så, alltså det ska bli för skönt när jag kommer hem sen. Fast tror ni inte jag har matteprov imorgon? Men vet ni, jag kikar och frågar ifall jag kan typ ta och först göra sen. Så att jag kommer typ skit i att öva. Jag ska skriva en, nej jag ska göra en akkordvideo har jag planerat. Så. För jag känner att jag ska få öppna paket efter jag har visat allt det här kämpade. Alltså nu inser jag hur mycket kredit man ändå ska få att ha tagit studenten. Eller jo, jag har ju insett det för. Men alltså det har kommit till en sån nivå de senaste dagarna att jag verkligen inte vill öva. Alltså jag brukar ha sådär att jag vill öva för jag vill lära mig och jag har stress och där och där. Men alltså det typ tog slut när jag insåg att jag typ kunde visa saker. Ja. Okej, nu jag har gjort mandariner här för tid. Men jag har gjort vindruvor. Så jag ska bara snabbt tvätta dem. Och lägger i, sen har jag lagat tagit en ny vitamin well. Den här hade jag från förra gången. Den har inte gått ut ännu, men 9:e-10:e sån här. Och sån här choklad. Så yes. Men jag ska låta det här vänta och sen tar jag ut allt i bilen. Nu är det, ja, 8 minuter före. Så let's do this. Jag ska få snart, så vi syns bäjligt. Så där hörni, alltså sån tur att jag får i tid för att bäst som det är, så är det världens kö här. Jag fattar inte vad det här är. Alltså det är typ något bygg. Så shit bra. Jag har liksom en kvart på mig nu. Jag kommer över halvvägs. Så passar bra att äta gröten. Sen har jag bara lyssnat på musik. Och försöka göra mig mindre stressad. Okej. Igår så när jag var sån såhär. Så när det var som värst, jag bara jag kommer inte in med någonting där och där och där, jag kan inte någonting. Så ta en dusch. Då tog jag en dusch och allt blev mycket bättre. Eller ja, jag vet inte. Alltså dusch, alltså jag fattar inte, det är typ någon slags terapi där. Men nu är jag redan iväg, eller det där, jag var där en stund. Men ja, och jag har liksom 14 minuter på mig. Alltså jag är så glad att jag får så här tid. För fan, det luktar bränt nu här. Nåja, ni får önska mig lycka till här. Jag behöver verkligen det. Och så får vi hoppas på att det är bra frågor som make a sense, inte sån här riktigt random konstiga.
see you on the other side. Men nu är det the next level other side. Nu är jag färdig sen efter. Okej, så där är det. Jag har skrivit klart för hösten. För hösten. Ja, vi får nu se hur det där gick. Men det var nog helt, alltså det var bra frågor. Men alltså det var just det att jag hade gått igenom många av de där uppgifterna. Men jag har ju inte hunnit läsa på det. Så att, det var ju lite shit. Och sen just om typ regering, hur man bildar en regering, hade jag läst jättebra på. Men nu så glömde jag massa viktiga ord som jag hade lärt mig. Och shit, så att det kändes lite shit, för jag hade lärt mig det typ utantill. Alltså jag är ur frivillig karantän. Shit nice, men jag har inte ätit något, så att I'm dead in the head. Men nu så ska jag fara och hämta en NKD-paket och troligtvis spela in en NKD-video, för att jag vill typ ha de grejerna nu. Eller vi får se nu vad jag gör, men det här är ingen vlogg för vad som händer nu efter, utan det här var nu min studentprovs. Åh jävlar, det bråser. Alltså overall, det gick nog bättre än vad jag trodde när jag kollade förr på studentproven. Eller tidigare innan jag började öva. Jag var som säger, jag kommer aldrig få godkänt. Men jag tror nog att jag kommer bli godkänd. Jag har svårt att tro att jag inte kommer bli. Men vi får sen lov att se vad poängen blir. Men jag är så glad att det är över. Eller jag vet inte, alltså jag är typ helt tom nu, för att jag är som helt död. Så jag känner typ inte ens lycka. Alltså, det är jättekonstigt. Ja, men alla andra känner nog ganska samma nu. Men tack för att ni har följt med på den här videon. Jag gissar att den blev ganska lång med alla mina konversationer. Men yes, hoppas ni har gillat att följa med på den här videon. Och ja, kanske det har hjälpt någon i framtiden. Ja, yeah, I don't know. Men yes, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hej då!